Ja, ska vi fortsätta med den andra delen av kursen, men kanske kan vara värt att kommentera lite runt omkring av den här, jag får säga, holmgången som det var i torsdags och fredags, men så illa var det väl kanske inte. Ni som inte var upp och examinerade, ni har ju alltså en nytt tillfälle här för nya examinationer just av examination 1, och deadline för den är alltså, vad blir det då? Ja, nästa, den 21, ja, det är en måndag i alla fall, hur som helst, 7:30. Och där kommer ni också vara tvungna att boka tider till. Och den här tidsbokningen där ni kan gå in och boka tider, den öppnar då den 17 oktober. Så, hur gick det för er som var uppe då? Ja, det gick väl rätt så bra tycker jag. 68 stycken tror jag var som blev godkända. Så helt ok. Utav hur många... Jag tänkte jag skulle undvika det där, tala om hur många det var så då. Men om jag inte missminner mig så är det väl en komplettering och två eller tre underkända. Och så brukar det se ut. Kanske något bättre resultat än vad vi brukar ha efter första ordinarie examination. Men samtidigt så var det färre som gick upp som inte var klara. Ni lyssnade i alla fall lite på vad jag sa i alla fall, va? Så det var alltså ni som anmälde er, ni var klara. Bra. Några frågor, funderingar runt kring det här? Ska vi se, vad ska vi göra nu då? Föreläsningar. Hallå. Kom igen. Det är föreläsning 6 om det här frågan om nyckelord, inkapsling, egenskap, metoder, this design, mönster, factory, constructor, konstruktorfunktion, new, instanser, prototyp, constructor, prototype, class, OLOO, lite inom parentes borde det stå. Det är bara lite små saker. Nej, det är typ det hela viktigaste, hela kursen. Vi ska dra igenom här på 2x45 minuter, lite knappt. Men ni hittar ju som vanligt HTML-presentationen och sådär. Sen får man väl göra er uppmärksamma på också liksom, att den här föreläsningen så finns det externa resurser som kan vara värt att besöka. Dessutom man behöver ha lite mer kött på benen än vad som kanske står i kurslitteraturen. Än det som jag säger också för den delen. Det är alltid intressant med andras syn på saker och ting. Va? Så man kan bilda sin egen uppfattning när man kokar ihop allting som man har fått reda på. Så håll koll på de där externa resurserna också. Men det är väl inte mycket att hålla på. Vi kör väl igång med det här. Föreläsning 6. Här var en fråga. Hur ser man om man behöver komplettera? Ja, blir man inte vassare under själva muntliga examinationen, då behöver man inte komplettera. Annars så ligger en issue i ens repro där det står innebörden av vad det är man behöver komplettera. Okej, lite exempel. Nu ska jag göra som här idag. Jag kommer kopiera ut mycket av den här koden som jag kommer visa på de här bilderna. Så kör vi in det i Visual Studio Code. Så kommer jag väl göra med den här också då. Så här kommer jag hålla på med rätt så mycket idag. Ska vi bara hitta här. Ska vi klistra in lite saker. Ja, just det. Så är det här nya historien med rätt och konst. Och nu ser ni även längst ner, hoppas jag. Eller? Kommer ni ihåg vad som stod på bilden? Vad gör den här koden? Ingenting? Eller? Det är ingen slamkrypare, ja. Har vi ett förslag? Den gör en tärning.
Den gör en tärning. Hur kunde du lista ut det då? Nu förstörde du allting för mig. Va? Det var taskigt. Hur kom det sig att du förstod att det här var en tärning då? Det gjorde jag genom att kolla på den här föreläsningen. Ja, det var ju definitivt fel svar. Du skulle ha sagt att jag har lusläst koden. Och då kunde jag liksom dra slutsatsen. Ja, men jag kan förklara koden. Ja, gärna. Jag kan det här. Ja. Math Random, för det första, den kommer ju att ta fram en siffra mellan 0 och 1. Ja. Kommer den göra. Därför behöver du gånga den med 6. Så att du får fram ett faktiskt värde. Det här värdet kommer ju vara... Den kommer ju vara en mindre liksom än... än vad den egentligen ska vara. Det är därför du har satt ett plus ett där på slutet. Och sen så tar du math floor för att du vill inte ha några decimaler och du vill att den ska gå ner till lägsta. Ja, men det här är ju alldeles utmärkt. Alltså, du får ta hand om det här då. Ja. Nej, men det är helt riktigt. Ja. Nej, men det var väl jättebra det där. Eller? 1, 2... Ja, vi kan med lite vilja säga att det här är 3-4 rader kod, va? Kanske man kan orka läsa igenom och kanske kan man dra vissa slutsatser. Men okej, då har vi 3-4 000 rader kod. Då blir det lite bökigare det här, va? Så vi skulle behöva ha något annat sätt att paketera vår kod egentligen. Eller hur vi ska uttrycka det lite populärvetenskapligt. Vi kan ju titta på den här koden fast i en annan bild då. Hur många är det nu som förstår att det här är en tärning? Det är exakt samma kod alltså, men just i den här presentationen så har jag bara satt en ram runt omkring och sen så har jag skrivit die och inom parentes, ni som inte vet att tärning heter die på engelska. Så får ni det också. Men det blir mycket lättare att fatta vad det här är, va? Sen det som står innanför den här boxen då, detaljer. Nog så viktiga såklart alltså, men jag behöver inte läsa igenom koden för att förstå vad den gör i stort alltså. Jag menar, om vi nu tar några steg tillbaka egentligen, var befinner vi oss i dagsläget med vår kunskap runt omkring objekt? Och då tar vi några steg tillbaka till någon en föreläsning som vi hade för ett par veckor sedan eller någonting sånt där. Om vi gör så här, const name är lika med... Ellen const name 2 är lika med John const name c är lika med Nisse. Tre helt separata konstanter får jag väl säga att det här är, va? Med namn som inte är kopplat till varandra på något sätt. Okej, hade jag velat behandla det som en enhet så skulle jag kunna stoppa in det här i en array med strängar, va? Men vad händer då om det är annan information som jag behöver ha? Sådana där otäckhet ska vi inte ha. Okej, vi har namn och vi har ålder. Vilket namn ska knytas till vilken ålder? Det är skittaskig namngivning, jag vet det, men det är en pedagogisk finess. Det går inte att lista ut egentligen, va? Så vi skulle ju på något sätt behöva ha något sätt som gör att jag kan
så att säga, koppla ihop både namn och ålder i ett och samma, va? En och samma kasse så att säga. Vi slänger ner både namn och ålder i en kasse. Och sen så i det här fallet så behöver jag tre kassar, för det är tre stycken namn och tre stycken åldrar som jag ska på något sätt hantera. Och till vår räddning så finns ju då objekt. Och det här är ju lösryckta konstanter, eller det skulle kunna lika gärna vara variabler. Men när vi stoppar in dem i ett objekt så kallar vi inte längre konstant. Vi kallar det inte längre en variabel, utan vi kallar det en egenskap, property på engelska. Så skulle jag då vilja ta och skapa en person här då, för det är, person det är väl någon som har något namn och någon ålder. Och då skriver jag ju egenskapen med gemener, och åldern blir väl 9 i det här fallet. Helt plötsligt så har jag liksom en referensperson i det här fallet till ett objekt, och det här objektet innehåller två värden, två egenskaper. Name value pairs brukar man, namnvärdepar brukar man kalla det där, va. Där name är egenskapen och Ellen är värdet. Och H är egenskapen och 9 i det här fallet då är värdet. Va? Skulle jag kunna åstadkomma tre stycken sådana här objekt. En för John och en för Nisse. Ytterligare tre objekt totalt, va? Och då har jag ju paketerat ihop det här med värden som hänger ihop på något sätt, så att varje objekt har de egenskaperna som behövs. Nu är det bara två här. Men det skulle kunna vara mycket, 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 många, många, många fler såklart. Men är det stopp där? Skulle jag skapa en tärning? Så konst, die. Face, value, brukar det heta på engelska. Trea då. En tärning kan ju ha så många fler egenskaper såklart, vilken färg själva tärningen har, hur stor den är, vilken färg prickarna har och så vidare, va? Men egentligen så är det bara liksom vad tärningen visar, det är det som är intressant, face value. Vad kan man göra mer med en tärning än att den kan ha ett resultat? Den kan ha ett värde. Vi kan ju kasta tärningen också, va? Och det är det här som vi ska, är nästa steg för oss i objektens värld. Vi ska inte bara titta på egenskaper. Vi ska stoppa in funktioner inuti objekten, och då upphör vi att kalla det här funktioner. Men det är funktioner. Men de heter metoder när de börjar tillhöra ett objekt istället. Lika lite som face value här är en variabel eller en konstant. Nej, det är en egenskap, det är en property. Så den här då, get number, den funktionen där, den skulle jag då med andra ord kunna ta och stoppa in i ett objekt och göra den till en metod. Och då har vi helt plötsligt, och slår vi ihop en massa saker här, och vi kan konstruera objekt som både har värden och kan göra saker. Hur ska det här gå till då? Ja, det är det som egentligen den här föreläsningen syftar till. Att jag har en liten resa från det enklaste objektet med några metoder till rätt så avancerade principer för hur vi kan skapa det här. För som vanligt är det ju så. Det är inte bara ett sätt vi kan göra saker på. Det är mängder med sätt. Och vilket sätt är det bästa då? Jo, det som passar för situationen som sådan. Så det går inte att säga uttalat att ni ska alltid skriva på det här viset. Utan nej, det är de här 4-5 olika principerna som ni ska lära er. Och ni ska lära er att använda dem vid rätt tillfälle. Men
det handlar om här, att vi ska kunna ta och skapa objekt som på något sätt uttrycker något lite mer än ett värde eller ett gäng värden. Vi ska stoppa in lite funktionalitet i objekten också. Vi ska göra det i form av metoder. Och här ser vi då ett exempel på just den här tärningen. Själva objektet i sig, det är ju det som står mellan klammerparenteserna, va? Okej. Den här består av två medlemmar, eller vad vi ska kalla det här. Det här objektet har två medlemmar. En egenskap, en property, face value, som jag här har skrivit undefined vid. Men okej, jag ska återkomma till det här. Här behöver man inte skriva om det blir extra tydligt när man gör på det här viset. Och sen så har vi något som heter roll uppenbarligen. Vi ska ta och kasta tärningen också då. Och det är ju en funktion. Så vi kan alltså mixa, med andra ord, egenskaper och metoder i ett objekt. Och den här funktionen, roll, den fungerar precis på samma sätt som vi så föredömligt fick för oss beskrivet tidigare här. Nämligen att det här kommer garanterat ge ett värde mellan 1 och 6. Någorlunda slumpmässigt. Det här math random, det ger någonting som man ibland brukar kalla pseudoslumptal. Det är liksom inga äkta slumptal, utan den går faktiskt in och tittar på tiden i datorn, och utifrån tiden då så har den som slumptalsfrö för att beräkna ett slumptal. Och när man anropar random igen, då har ju vi planterat slumptalsfröet, så då har den ett nytt slumptal att utgå ifrån, och sen så göra nya slumptal. Äkta slumptal. Hur fixar vi det? Då är vi tvungna att lyssna på rymdbruset eller någonting sånt där och plockat värde därifrån, och det verkar lite jobbigt att göra det. Så vi nöjer oss med de här pseudoslumptalen. Good enough. Men det är inga äkta slumptal. Och det är väl tur det. Har man hållit på som jag med lite simulering av produktionssystem och sånt där, då är man jätteintresserad av att kunna dra exakt samma slumptal i en och samma fröl flera miljoner tal. Och det kan man göra tack vare att det här är pseudoslumptal. Men det är en annan historia. Okej, vi skapar det här objektet och sen så talar vi om för det här objektet att rulla dig eller kasta dig. Men vi tar alltså die-referensen till objektet som punkt använder vi för att kunna komma åt en egenskap. Punkt använder vi också för att kunna komma åt en metod i ett objekt, i det här fallet roll. Och det som händer då, jo, det är att funktionen där och satsen på rad 6 exekveras. Är det något som är märkligt på just rad 6 i det här fallet då? Det var en liten detalj som har tillkommit här, som jag inte har sagt någonting om. Ja? Ja, this, vad är det för någonting? Det kommer på nästa bild, men det är just det jag undrar över här. Så ni kan sluta undra över det. För det kommer på nästa bild när jag ska förklara det lite närmare. Men det som händer här i alla fall, vi skapar ett objekt. Objektet har en egenskap face value. Vi har en metod som heter roll. Och när vi har väl skapat det här objektet, då kan vi via referensen till objektet skicka meddelande till dig som, eller till dig, till det som roll. Och det är det som vi gör på rad 10. Och när vi väl har kastat tärningen en gång, då kan man vara lite nyfiken på vad blev det för något utfall egentligen? Blev det 1, 2, 3, 4, 5 eller 6 tro? För det är ju det som den där satsen på rad 6 fixar till på något vis, va? Eller 1 till 6 har vi fått det beskrivet för oss. Det som händer här helt enkelt är att objektet, det här objektet som initierade att vi anropade den här metoden roll, dess egenskap face value ska tilldelas det där värdet som genereras av det som står till höger om tilldelningstecknet på rad 6. Så med andra ord, när jag anropar på rad 10 roll här, så kommer tärningsobjektets egenskap face value att uppdateras. Det kommer få ett värde.
som är slumpmässigt någorlunda i alla fall då, mellan 1 och 6. Sen på rad 12 så hämtar vi det där värdet och skriver ut det. Det är det som händer och sker. Så med andra ord, om vi kör det här lite vackert. Jaha, kanske ska köra debug-konsolen också, så får vi ut slumptal någorlunda, va? Mellan 1 och 6. Och det är ju hela tiden som jag kör det här, eller det här programmet från början till slut, så är det rad 12 som skriver ut det värdet som objektet har på, angående face value. Va? Kan ju sätta en brytpunkt där och sen så kör vi igång debuggen. Och sen har vi en referens till vårt objekt. Och då ser vi ju det att aha, det här objektet den har en egenskap face value där som är undefined. Och vi har en funktion som heter roll. Okej? Och då vill jag väl hoppa in i den här roll. Och det som roll gör här nu då, det är ju att den genererar ett slumptal mellan 1 och 6 och tilldelar det till. Det här är inte sant, men ni kan tänka så här. Vilket objekt är det som anropar roll? Jo, det är det objektet som die på rad 10 refererar till, va? Det är exakt samma objekt som this refererar till. Så this refererar alltid till, det här är inte sant det jag säger nu, men tänk så här, då blir det enklast. Det anropande objektet. Det är en rätt schysst metafor att ha i huvudet. Sen rent exekveringsmässigt, alltså hur programkoden körs och allting sånt där, då stämmer inte det här alls. Men tänk så här så blir det enklast för det inledningsvis här, de första 10 åren ni håller på att programmera typ. Nej men, ja. Sen efter 10 år börjar ni verkligen undra, liksom, stämde det där med Mats sa? Nej, och så börjar ni kolla upp det så visar det sig, nähä, det här stämde inte alls det Mats sa, men det funkar rätt bra i alla fall. Och tänka så här, så this eller refererar alltid till det anropande objektet och det anropande objektet är det som står före dot roll. Det vill säga die. Eller rättare sagt, det är ju inte det anropande objektet, det är ju en referens till det anropande objektet. Mm. Ja, just det. Objekt är ju referenstyp. Men det som händer här nu i alla fall, det är att this, det är ju det här objektet som för närvarande håller på och är inblandad på något sätt i exekveringen av funktionen roll. Och när vi tar och exekverar den här satsen så ser vi, aha, då fick vi slumptalet 4. Och 4 tilldelades då det här objektets egenskap face value. Och då, nu lämnar vi den här funktionen och ramlar ner igen till rad 10. Och hoppar vidare till rad 12. Och då ska vi gå in och se nu redan här att die refererar till ett objekt som minsann innehåller egenskapen face value och metoden roll. Men face value har inte längre värdet undefined utan det har värdet 4. Hur många är det som inte hänger med på det här? Det ska vara alla händer i luften, det är ingen som fattar det här. Det här är svårt. Och det jag vill säga med det här egentligen det är att bli inte så ledsna i ögat här om ni känner att ni inte greppar det här riktigt. Alltså för det här behöver ni smälta i dagar, kanske till och med några veckor alltså. Innan man har greppat det här riktigt fullt ut. Men man ska inte vara rädd att skriva kod trots att man inte fattar det här till 100%. Det är först när vi börjar skriva kod som saker och ting börjar falla på plats, va? I alla fall är det så för mig och många andra med mig. Men
det här fungerar rätt så väl ändå. Det är inte speciellt mycket nytt som man behöver lägga på till tidigare kunskaper det här nu. Om det nu är som så att man har hängt med på det här med objekt och egenskaper. Det enda som jag har lagt till här, det är en metod och sen det här viss. Eller hur? Och det här sättet att skapa objekt på som kan göra lite saker förutom att hålla ett värde. Det vill säga den har metoder i objektet. Ja, något enstaka objekt sådär, det är väl schysst att göra på det här viset. Men hur många spelare har varit i kontakt med där man behöver mer än en tärning? Om jag nu behöver ha två tärningar här nu då, med den här tekniken som vi har här. Vad måste jag göra då? Jo, då står det någonting längst ner här. Ja, vanligt sätt att skapa ett objekt, men ska vi ha fler tärningar än en, då måste vi upprepa den här koden. Vi måste duplicera den. Så det, alltså innebörden av det där är att okej, jag vill kasta två tärningar. Fine, bra. Två tärningar. Och vilken princip bryter det här mot? Drive, don't repeat yourself. Speciellt inte som det finns andra lösningar på det. De lösningarna kommer vi fram till. Men från början, alltså när man satt och kodade en massa då i JavaScript, då gjorde man ungefär på det här viset. För det fanns inga andra alternativ riktigt. Alltså klart så tänkte man ju på det här tidigt skede. Men. Det är ju görligt, två tärningar, okej, 10 tärningar. Då måste vi upprepa den här koden då. Sen säger vi, nej, vi ska inte ha en 6-sidig tärning, vi ska ha en 8-sidig tärning. Om det nu går. Ja, på något sätt går det. Och då måste jag gå in och ändra alla mina tärningsobjekt, va? Då är det ju så himla lätt att man missar att göra det. Så helt plötsligt står jag där med 10 stycken 8-sidiga, eller 9 stycken 8-sidiga tärningar och också en 6-sidig, bara för att jag glömt att uppdatera det. Tänk om man kunde hitta på något sätt som gjorde att jag bara behövde uppdatera på ett enda ställe. Och sen så kunde jag skapa 10 tärningar utifrån ett och samma ställe, om jag uttrycker mig så. Självklart så kan man ju göra det, men vi ska se hur vi kommer fram dit. Jag vill bara peka på liksom problematiken med att lösa det på det här viset så som det är gjort. Så det här är ju alldeles utmärkt sätt för att skapa ett objekt. Och det är oerhört vanligt också att man gör det. Lisa har ju redan berört lite grann här, en liten variant på det här nu då. För vi vill komma undan det här med att skapa flera objekt och liksom ha den här sättet att kasta en tärning på det, det har brutit ut nu helt och hållet ifrån die-objekten. Det är ju lite småintressant det här också då. Det här är inte helt ovanligt det här sättet faktiskt att göra saker och ting på. Det som är allra överst här, det är själva funktionen. Jaha, den står inte inom eller inuti någon objektdeklaration här, men ändå använder jag this. Ja, visst, det går jättebra att göra. Sen kan jag bara säga angående this här nu då. Det finns ju de som håller på och skriver kod i JavaScript och som där de tycker att undvik att använda this så långt som möjligt. Alltså man ska göra allt här i världen för att undvika att använda this, för det soppar till saker och ting så fruktansvärt. Ja, det kan du göra om man inte förstår det här. Om man inte använder det på rätt sätt. Det som jag vill att ni ska göra är att ni ska lära er förstå this så att ni inte soppar till det för er. Det är mycket bättre att göra det än att lära sig massa konstiga konstruktioner för att slippa använda this. Sen ska man ju inte överdriva det här också. Det finns situationer där det kanske är tilltalande att skriva kod på ett sådant sätt så att man inte använder this. Men vi ska lära oss vad this är för någonting och hur man använder det. Så alla överst där så har vi alltså funktionen roll och den innehåller exakt samma sats som tidigare. Det vill säga this.faceValue och så tilldelas det ett värde då som slumpas mellan 1 och 6.
Men det står inte inom någon. Något och objekt. Så vad kommer this att referera till då? Ja, vi får väl se lite här. Vi har två stycken objekt sen. Die och die to referera till de här objekten. Om vi börjar med die så innehåller det enbart egenskapen face value. Det finns inte ett spår av någon funktion eller metod, sorry. Om vi tittar på die to så ser vi där, okej, okay, återigen så hittar vi face value. Men där står det bara roll rakt upp och ner. Vad det nu betyder. Och det betyder helt enkelt att ja, jag lånar en funktion utifrån och den ska heta exakt samma sak som funktionen utifrån. Så med andra ord så det som den här gör det är att den knyter den här funktionen till det här objektet. Så när vi väl använder oss av den här referensen die2 så kan jag bara skriva die2roll. För då kommer this in ut i funktionen som står allra först uppe att referera till exakt samma objekt som die2 gör. Den behöver inte heta roll, den kan heta throw också. Då talar jag om att i die2 där så kopplar jag throw till roll. Mm. Jag ska återkomma alldeles strax till die1 där. Så ska vi se vad som händer när vi kör det här. Oops. Jaha, just det. Jag bytte ju namn på, den heter ju inte roll längre. Den heter throw, så därför så roll... iroll kom, vad fan, sen kommer this att, varför har jag fått det här på svenska? Ja. Aha, det är något konstigt med kommentarerna. Oh, ja. Det är det som är tokigt i alla fall. Throw måste det stå där. Och då funkar det rakt upp och ner. Men är det som så att jag vill ha samma namn på funktionen som jag lånar in roll här utifrån, då kan jag bara skriva roll rakt upp och ner. Så det har inte alltid varit så i JavaScript, först de senaste versionerna som det har blivit möjligt att göra på det här viset. Så blir inte förvånad om ni ser till exempel något så här i lite äldre kod. Men i och med att vi kör lite nyare versioner av JavaScript här nu så räcker det alltså med att skriva på det här viset. Så den här konstruktionen helt enkelt, det den gör är att den lånar in den här funktionen. Och när vi skriver die2.roll då kommer this i den här funktionen att referera till, vad var det jag sa? Jo, det anropande objektet, va? Die2 med andra ord, för det är den som så att säga anropar roll. Om man ska formulera det lite mer korrekt kanske, att die på rad angående rad 17 där så die2 skickar ett meddelande till objektet att köra throw. Throw då i sin tur skickar det här vidare till roll. Okej, okay, sorry, jag har ju ändrat på sak och ting. Och när koden i roll exekveras så kommer this att referera till exakt samma sak som die2 refererar till, va? Men det här är ju inte det enda sättet att lösa det här problemet. Att vi vill på något vis tala om vad this ska referera till när en funktion exekveras. Och det är just det som står på rad 16 här faktiskt. Om vi drar oss till minnes hur det här objektet som die refererar till, hur det skapades. Jo, det enda det är en egenskap då som heter face value. Och vill jag då exekvera metoden roll så behöver jag inte knyta objektet eller en metod
i objektet här nu till roll egentligen. Utan jag kan faktiskt anropa det där i alla fall. Och det gör man genom att skriva exakt på det viset som står här. Nämligen funktionens namn. Den ska anropas, call. Och sen den första parametern är vilket objekt är det som ska betraktas som this när vi exekverar koden i roll. Så alla de här konstruktionerna med roll.call och sen där på rad 13, roll, det är helt och hållet någonting som har att göra med att vi vill inuti funktionen roll veta vad this ska referera till och bestämma det. För nu har vi ju en funktion på ett ställe, va? En åttasidig tärning för alla objekt som använder roll. Färdigt. Ändra på ett ställe. Nu ska vi inte ha en åttasidig tärning. Så this refererar alltid till det anropande objektet. Det är det ni kan egentligen försöka komma ihåg och innebörden av det hela. Det här är lite mer exempel egentligen då på exakt samma historia som jag gick igenom här. Att det är, istället för roll så heter funktionen som flera objekt ska dela på här, heter den small talk. Och vi har inte liksom en tärning utan nu har vi en väldigt enkel person här, Nisse, som är 42 år och som har en metod som heter talk. Och jag menar, det enda som den gör det är att den mappar talk till funktionen small talk, va? Och när vi kommer då till small talk där, det enda som den gör är att den skriver ut en hälsningsfras och sen jag och sen så det anropande objektets namn. Om jag uttrycker mig så, är det anropande objektets namn år. Så med andra ord, när vi tittar på Simple Person Talk här nu, utan att vi skickar med något argument huvudtaget där till talk, så innebär det här att greet i parametern där kommer få standardvärdet hej. Eftersom vi inte har bifogat något värde för hälsningsfrasen. Så då kommer greet att få värdet hej. Jag, vad var det personen hette nu då? Jo, Nisse, va? Jag, Nisse, är 42 år. Exakt samma metod anropas lite längre ner här med smalltalk.apply och smalltalk.call. Lite olika, två olika sätt alltså att anropa. Se till så att en metod anropas då. Men smalltalk det refererar fortfarande till den här funktionen som är definierad högst upp, va? Och sen så kan man använda antingen apply eller call. Och vad är det för skillnad mellan de här två nu då? Ja, call var den som vi använde oss tidigare då. Och det enda som vi gjorde där var att tala om via, i det här fallet, another simple person då. Vilket objekt som i funktionen small talk ska betraktas som this. Och sen så skickar man med hallå. Rakt upp och ner bara som ett argument in till just small talk. Så i det där fallet, när vi kör den här. När vi kör den då och anropar den, vad händer då? Jo, greet kommer ju få ett värde, nämligen hallå. Och another simple person då, där har vi namnet Ellen och vi har age 7 då, va? Och följaktligen så kommer det stå, hallå, jag Ellen är 7 år. Och vad är det då för skillnad på call och apply? Ja, den enda skillnaden här egentligen är att argumenten som vi skickar med in till funktionen small talk gör vi i form av en array. Det är den enda skillnaden mellan call och apply. Annars gör de exakt samma sak. Det vill säga, se till så att den första argumentet, den andra simple person, kommer vara det objektet som this refererar till när vi exekverar metoden small talk. Så i det här fallet då när vi kör small talk apply där, another simple person, sen chabba, då kommer det stå då greet kommer få värdet chabba, då kommer det stå chabba, jag Ellen är 7
år. Så nu har vi tre olika sätt att anropa metoder på. Tre olika sätt att tala om vad, när vi väl befinner oss inuti metoden, vad this ska referera till. Vi kan använda oss av att stoppa in den här, precis som jag gjort med Simple Person, så vi bara kan skriva simpleperson.talk. Eller så kan vi använda, som vi gjorde i senare fallet här längre ner då, smalltalk.apply eller smalltalk.call. Alla de här på något sätt leder till att vi anropar en metod. Och när vi är inne i metoden så kommer this att referera till ett objekt. Och det objektets egenskaper och för all del metoder kan vi ju använda oss av inuti den här metoden. Just nu så använder vi oss bara av egenskaperna name och age högst upp. Ja. Vad är det som gör att another simple person inte blir en new read? Att det trycks in en read? En gång till, vad är det som gör att another simple person... Det är det som han sa med den första parametern istället för greet. Att greet inte blir lika med another simple person. Ja. Hade jag... Okej. Ja, ja, ja. Jag tänkte jag skulle slippa det här. Ja. Jag är så jävla dålig på att förklara. Jag ber om ursäkt. Nej, men allvarligt. Jag markerar då 13 här då. Så vi har ett utgångsläge att stå för här. När står det talk, jag skickar inte med något argument. Och greet då, och den får ju inget värde från anropet så att säga av funktionen. Men får den inget värde, då får den standardvärdet som jag har angivit där, det vill säga hej. Så hade jag skrivit här nu då. Hi. Istället så hade det stått hi Nisse. Och så vidare. Okej? Okay. Därmed bara satt alla med. Förlåt? Rad 10. Det enda som man gör där på rad 10 gäller frågan här. Vad gör den där? Jo, man pekar ut vilken funktion som ska köras när vi anropar, när vi använder oss av talk. Men då behöver jag inte, då talar jag bara om namnet på funktionerna. Men då behöver jag inte skicka med någonting. I rollexemplet så skriver du väl bara roll och inte roll är lika med roll. Mm. Frågan gäller här då angående den satsen som är markerad här. Där skrev jag ju bara small talk eller roll då. Och motsvarigheten i det här fallet är att de där stött ut på det här viset. Nu vill inte jag liksom att den här simple person ska ha en metod som heter small talk, utan jag vill att den här personen ska ha en metod som heter talk. Och då mappar jag, talar jag om att okej, kör man talk, kör den här funktionen istället. För hade det sett ut på det här viset, då hade jag ju varit tvungen att såklart byta ut. Talk mot small talk, va? Men... Nu vill jag visa att det är möjligt att byta namn på det här också, så därför gjorde jag på det här viset. Okej, vi kan väl ta och att översätta den där historien angående det här vad hello gör. Eller ja, hallå gör, förlåt. Ska jag, vill jag att den här ska hit stå, då får jag väl skriva hallå där istället. Nu är de här två exakt likadana beträffande vilket argument som skickas till funktionen som heter smalltalk. Som andra ord, det första argumentet här i call och för all del apply också talar om vilket objekt det är som ska betraktas som this. Medan de följande argumenten, i det här fallet så är det bara ett enda, är det som är kopplas till greet. Och nu har jag gjort det lite småfult för jag har konstruerat det här så det fungerar jättebra att skicka in en array här och ett värde till det här så kommer det ut i alla fall och tjabba, men det kan vi strunta i. Det är lite fuling av mig, fan också.
skulle du börja gnälla om det här för? Så där vill jag inte förklara. Men det kommer jag att skriva ut i alla fall hur som helst då, tjabba. Eftersom Greek kommer referera till en array som innehåller tjabba. Och sen när man skriver som jag har gjort det på rad 4, greet plus och så vidare, då kommer den ta det första elementet i arrayen och lägga ut det. Hade det stått så här, då hade jag i det här fallet här nere kunnat slänga på ytterligare argument. Ettan har överförts till A och tvåan till B. Hänger du med någorlunda nu då? Ja, jag förstår det. Men jag bara tänkte att det just att den förstår att det första argumentet att det är ett objekt. Att den förstår just det. Vad är det som gör att den förstår att det första objektet är ett argument? Ja, det är så. Det jag skickar med som första argument, det kommer att betraktas som ett objekt som this refererar till. Sen om det inte funkar, okej, då har du inte skickat med ett objekt utan någonting annat. Och då kan det skita sig. Han har sprungit på begreppet designmönster tidigare. Nej, kanske inte. Men det kommer ni få göra om en kvart, för nu tar vi en kvarts paus. Designmönstret Factory. Jaha, vad är det här för någonting? Jo, det är ett designmönster som heter Factory, helt enkelt. Designmönster först och främst, vad är det här för något mysko egentligen? Eller design patterns på engelska. Jo, jag menar, vi är ju några kodare, för ni kodar ju också, va? Så räknar jag dit här också. Som sitter på jorden, och det är kanske någon som hittar på någonting som är ruskigt bra, som passar bra i många olika sammanhang vid vitt skilda problem. Och sen så med tiden, ju fler som använder det här sättet att lösa på, till slut så upphöjs det här till ett design pattern. Det vill säga, man kan alltså, det finns böcker man kan köpa där man kan slå upp så här. Vill man lösa problemet A, använd den här lösningen. Wow, då kommer allt att fungera. Sen måste man såklart anpassa den där koden till sitt specifika problem. Alltså. Men det här, Factory, det är benämningen på ett designmönster som är gjort för att tillverka objekt. Därav namnet Factory. Så det här kan ses som en liten fabrik. Sen vet jag att det som jag examinerade, eller för att inte säga alla, så gnällde jag lite på om man skrev let obj i det här fallet och sen så return obj direkt efteråt, första satsen. Men det skiter vi i just det här exemplet. Det passar så bra att göra så. Men. Så vi skapar alltså en funktion, och funktionens uppgift är här att returnera ett objekt. Objektet kommer innehålla både egenskaper och metoder. För jag menar, det som vi har här nu, vad är det för någonting? Jo, vi har en funktion först och främst, va? Inga konstigheter. CreateI, det är en funktion. Och den här funktionen har ju en kropp, och inuti den här kroppen så har vi två satser. En sats som skapar ett objekt, och sen så låter vi att referera till det här objektet. Sen så en andra sats som returnerar referensen till det här objektet som vi har som objekt refererar till, såklart då. Så själva objektet som CreateDie returnerar, det ser ju ut på det här viset som jag har markerat där. Nämligen att den har egenskapen face value som innehåller värdet, som håller då värdet undefined. Och sen så har vi roll, en funktion då som ger ett värde mellan 1 och 6. Eller om man ska vara matematiskt korrekt, ge ett värde i det slutna intervallet 1 till 6. Och face value då kommer ju få värdet 1-6. Det här gör ju faktiskt att så fort som vi anropar create die, som vi gör här nere på rad 14, så får vi tillbaka en referens till ett objekt.
Så det objektet som obj på rad 11 då refererar till sätter vi die på rad 14 att referera till. Så nu har vi kopplat die-kopplet på det här objektet som representerar en tärning. Och jag menar vi kan ta och skriva ut så face values värde här rakt upp och ner vad det nu blir för någonting. Men tittar vi på det här objektet som representerar en tärning som jag gör här på rad 18 genom att använda operatorn type of. Med hjälp av type of så får jag tillbaka vilken typ av objektet det är. Va? Och då ser vi där, det står ju minstann inte die utan där står det objekt. Borrar jag mig ner ännu mer i det här objektet så kan jag titta efter någonting som automatiskt skapas och läggs till som heter constructor. Det är det som finns på rad 20. Och där står det ju ingenting direkt upphetsande annat än function. Och tittar jag på de egenskaper som det här objektet har med hjälp av object.getOwnPropertyNames så skickar jag med en referens till det här objektet som jag vill analysera lite grann, så kommer den att skicka ut en array med två strängar i face value och roll. Så det här objektet som die refererar till, den är av typen objekt. Ja, det är väl inte så lustigt eftersom vi har skrivit så som vi har gjort uppe på rad 5 till och med 9. Va? Så det är väl helt ok. Och dessutom det som står på rad 21, gate own property names. Jag kan alltså fråga ett objekt, ja, vilka egna egenskaper har du egentligen? Och då svarar den just de två som definieras där på rad 6 respektive rad 7. Det vill säga face value och roll. Det är det som ekas ut där av satsen som finns på rad 21. Det blir jättelätt att skapa flera tärningar. Nu orkar jag inte skriva die 2, 3, 4, 5, 6, 7 här va. Men ni hajar. Eller orkar jag det? Det blir lite röda streck under här eftersom jag inte använder mig av referenserna. Så det är det den gnäller om här nu. Men 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 helt lika objekt. Helt separat objekt också. Varje objekt har ju såklart egenskapen face value. Och egenskapen face value har ju värdet undefined. Men det är 6 helt separata objekt. Så 6 stycken egenskaper face value som har värdet undefined. Och nu kommer det som är kruxet med att lösa problem på det här viset. Det är när vi tittar på funktionen roll i det här fallet. 6 objekt, 6 egenskaper av typen face value och 6 stycken metoder som heter roll. Objekten är separata, separerade åt och innehåller exakt samma saker. Det är först när jag börjar kasta tärningarna som de börjar skilja sig åt lite grann. Och vad är det som skiljer sig åt då? Jo, det är ju face values värde eftersom det är ju beroende av vad det är för någonting som slumpas fram när vi anropar roll. Men det är 6 helt separata objekt här. Men det fina med den här konstruktionen det är ju det att jag behöver bara gå in och ändra återigen på ett ställe om jag nu vill ha en 8-sidig tärning istället för en 6-sidig tärning. Okej, nu har jag 6 stycken objekt med 8-sidig tärning. När vi har exekverat koden fram till och med rad 19. Och det här som är grejen alltså med att ha en factory. Det är nämligen att jag kan säkerställa att så fort som jag anropar den här funktionen. Så kommer jag få ett objekt som ser ut på ett specifikt sätt. Och det här kan vara jätteintressant om jag nu är i behov av att skapa 10 000 objekt som är exakt likadana. Istället för att jag får skriva raderna 3 till och med 9, 10 000 gånger. Va? För det är ju det som är alternativet annars.
Och det var väl det man upptäckte då när man skulle skapa 10 000 objekt, att vad jobbigt det blev. Jag var ju tvungen att upprepa det här 10 000 gånger. Inte så bra, va? För skulle jag i det här läget gå in och ändra på, liksom, vi ska inte ha en sexsidig tärning längre. Nej, funkar inte så bra, va? Så därför är det bra för att vi har ett ställe där vi tillverkar saker och ting på, va? Nu behöver vi bara ändra på ett enda ställe, så kommer det gälla för alla objekt som vi skapar därefter. Varför höll jag den knappen intryckt så länge? Jesus. Ah, nu. En funktion, ett ställe. Hänger ni med på varför det kan vara bra att använda sig av factory designmönstret nu då? Det viktigaste som gäller just nu angående det här, det är ju egentligen att förstå syftet med den. Snarare än att förstå hur man skriver det. Det kommer ni lära er när ni sitter och jobbar med övningsuppgifter. Men skulle ni efter att ha sett på den här koden i de minuterna som jag har haft det här uppe och fram och diskuterat det här, greppa det här redan, så grattis. Ja, är det slut med det nu då? Är det inga roliga saker att upptäcka då? Ja, det är bild 8 av 17, så det finns några fler saker vi ska upptäcka här framöver. För det är faktiskt inte allting som är guld och gröna skogar med det här. Så därför så finns det ju fler designmönster. Det var factory. Så factory var det första som kom. Sen när man har jobbat med det här ett tag så tyckte man väl att aha, men det där var väl inte så himla bra egentligen. Om vi går tillbaka, det som man tyckte var ett bekymmer här, det är det som ges av när vi tittar på vad det är som skrivs ut där. Jag menar, ponera här nu att jag får ett objekt till mig, så vill jag fråga det objektet, vad är du för något objekt? Och så svarar den, objekt. Det är inte så uttömmande egentligen, va? Sen finns det i JavaScript kan man tillämpa någonting som ibland heter, man brukar kalla duck typing. Var kommer det där ifrån då? Ja, flyger det som en anka? Låter det som en anka? Går det som en anka? Ja, då är det en anka. Vi behöver inte fundera över så mycket mer än så. Men det kan ju vara rätt så schysst och trevligt att kunna fråga ett objekt. Vad är du för någon? Och får vi bara tillbaka objekt då, så blir det inte så jäkla bra. Utan då tog man nästa steg ifrån det här designmönstret factory. Vi ska ju lösa det här på något smart och elegant sätt då, så att vi kan fråga ett objekt vad det är för någon typ. Och då kommer vi till constructor. Och där ser ju same but slightly different då. Men det som är intressant här nere, vi ska snart komma till det som står ovan. Men helt plötsligt nu när jag använder mig av den här egenskapen som är automatiskt inbyggd någonstans djupt ner, som heter constructor, så rapporterar han inte längre objekt utan die i det här fallet. Ooh, yes. Nu kan vi fråga ett objekt vad den är för någonting. Ja, minsann är en tärning, va? Och beroende på vad det är för något objekt nu, så kanske man vill göra lite olika saker. Är det en tärning så vill vi göra si. Är det något annat objekt så ska vi göra så. Helt plötsligt har vi ett verktyg här nu då, som vi kan använda oss av om vi nu har behov av att skriva kod som beter sig på det viset. Men vad är då egentligen det här designmönstret constructor? Ja, den använder sig av ett nytt reserverat ord här som ni får ta och lägga någonstans där ni kommer ihåg det. Så istället då för att ha en funktion som returnerar ett objekt här nu då, rakt upp och ner. För den där koden var ju rätt så lätt att förstå innebörden och allting sånt där, hoppas jag i alla fall. Så, helt plötsligt då så ska vi skriva function. Ja, men det är vi vana vid. Det har jag nog gjort några gånger ju.
function och sen die här nu då. Oops, han sa, här hittar vi den första olikheten gentemot hur ni har skrivit funktioner tidigare, eller hur? Nej, jag ser ingen olikhet. Vad menar Mats nu då? Jo, det står ju die med stort D. Annars så fort som jag skrivit funktioner ska de ju vara camel casing. Det vill säga vi ska börja med en liten bokstav och sen så varje ord ska det vara en versal på, va? Därefter. Men när vi ska ta och skapa en konstruktorfunktion som det här kallas då. Och använda oss av det här designmönstret constructor. Då anger vi konstruktorfunktionen här då med stor bokstav. Och det här kallas Pascal casing. Om ni är jättenyfikna på vad det här sättet att skriva på. Men annars är det samma sak som Pascal eller samma sak som camel casing. Alltså skillnaden mellan Pascal casing och camel casing är att okej, okay, är det Pascal så är det då stor bokstav allra först. Och den namngivningen är ju bra att använda sig av så man vet om en funktion är en konstruktorfunktion eller inte. Ja. Om det är flera ord så ska man inleda varje ord med stor bokstav. Det finns lite olika stilar på det här såklart, men det här är den stilen som kurslitteraturen använder, som jag använder mig av och ja, följaktligen ni använder jag av i kursen också, va? Men grejen är här faktiskt, om man nu ska vara lite petig, att det finns inga speciella krav på för att en funktion ska kunna betraktas som en konstruktorfunktion. Vilken funktion som helst kan vara en konstruktorfunktion. För det är faktiskt hur vi använder oss av den här funktionen som bestämmer om det här blir ett objekt med konstruktor satt till die i det här fallet eller inte. Och hemligheten hittar vi på rad 10. New. Vi ska skapa ett nytt objekt helt enkelt. Och det som händer här nu då, då är det liksom att vi skapar ett nytt objekt. Eller för all del, man kan uttrycka som att man skapar en ny instans. Ja, egentligen också. Så new die. Okej, då skapar vi ett nytt objekt. Det som vi får tillbaka här, det är en referens som die då, där const die kommer att referera till, va? Vill jag skapa ytterligare ett objekt? Okej, okay, new die. Och new die och new die. Så fort jag anropar new die så skapas ett objekt. Och det här objektet det fungerar precis som de andra som jag gjort tidigare. Bara att liksom vi har skruvat lite jämfört med designmönstret factory till det här som heter constructor. Vi använder function die på rad 3. Inuti här nu då så skriver vi saker och ting. Jaha, då står det this dot face value som är då tilldelas undefined. Vad är då det här? Vad är skillnaden gentemot hur det såg ut tidigare? Vi måste nästan titta. Ja, då hade vi ett objekt inbäddat här så var det egenskapen face value colon undefined. Vi skrev roll colon och så function och så vidare, va? Så när vi gör en konstruktorfunktion då är vi tvungna att skriva saker och ting på ett lite annorlunda sätt för att vi ska kunna få till saker och ting. Så den där egenskapen är this.faceValue. För den här funktionen, vad gör den? Jo, den exekveras alltså när vi skapar ett nytt objekt. Och det som man gör då, det är det här objektet som vi håller på att skapa och initierar. Det är den som vi lägger till face value till, egenskapen till. This, ja, vilket objekt då? Jo, det är objektet som this refererar till. Det är därför som det står this. Och sen dot face value. Och till det här objektet som vi håller på att skapa också så lägger vi till en funktion som heter roll dessutom. Så this dot roll. Och det vi får tillbaka som vi kan referera till på rad 10 det är ett objekt som innehåller egenskapen face value och metoden roll. Jag kan ju såklart efter att kasta tärningen ta reda på vad face value har för något värde. Och i det här fallet så är det uppenbarligen 4 när jag gjorde den här körningen. Type of, ja det är fortfarande objekt. Men constructor där är det
die. Så genom att använda mig av constructor kan jag ta reda på lite om typen. Och vi tittar på vilka som är definierade av det här objektet då, som die refererar till. Så ser vi då att outputen där, ja, det är min sann face value och roll. Det vill säga exakt som det var tidigare i factory design mönstret. Ja. Så so function dies and this dot face value, this dot roll och sen så rullar vi. Ja, typ så. Ska vi titta på ett exakt samma sak men ett annat exempel. Ibland kan det hjälpa liksom om man kikar på exakt samma företeelse men vi gör det med ett litet annan exempelkod så kanske saker och ting faller mer på plats. Vem vet? Varför chansa? Därför gör vi så. Okej. Fortfarande är det som så att vi ska använda oss då av en konstruktorfunktion här. Simple person. Skillnaden gentemot förra, vad är det då? Jo, vi kan skicka med information in när vi skapar objektet rörande vad den ska initieras till. Som i det här fallet vill vi då kunna ha möjlighet att skapa en enkel person och skicka med ett namn och en ålder. För annars är vi ju tvungna att först skapa objektet och sen tilldela de här sakerna, va? Men nu vill jag göra allting i en och samma operation. Jag ska kanske visa det där. Vi gör så där. Om det nu är som så att jag har en konstruktorfunktion som inte har några parametrar. Okej, när jag skapar ett nytt objekt då måste jag göra det på det här viset. Det vill säga new simple person och sen så två tomma parenteser efteråt. För jag kan inte skicka med några argument. Okej? Eftersom konstruktorfunktionen inte har några parametrar. Bör ni begripa för jag tycker det är så viktigt att göra skillnad på argument och parametrar. Om ni inte förstår den skillnaden så är det bra att börja göra det nu. Men vi skickar inte med några argument här in på rad 11, va? Utan vill jag då att det här objektet efter att jag initierat det färdigt ska ha name Nisse och age 42. Okej, då får jag skriva som jag har gjort här på rad 11, 12 och 13. Va? Tre satser har gått åt. Men tillåter jag mig då att skicka med lite information i samband med att jag skapar objektet så kan jag initiera det till världen och istället för att skriva den här harangen som jag har här så kan jag istället skriva det där. En enda sats. Yes. Så då skapar jag och initierar objektet till de världen jag vill ha på en och samma gång. Och det som man gör här uppe på rad 4 och 5 här, vad är det för någonting då? Jo, jag tar hand om parametrarnas värde och överför dem till egenskaperna. This.name tilldelas parametern names värde. This.age egenskapen tilldelas age som age värde som age är ju i det fall parametern, va? Och sen så klart så har vi den här funktionen som heter talk då också. Exekvera den här koden som jag har skrivit. Finns det någonting som skulle kunna ställa till det, tro? Ja, det finns ju två stycken parametrar, men på rad 11 skickar jag inte med någonting, va? Eller hur? Det är ju tomt här.
Jajamensan, tack och lov för att vi har JavaScript. Då funkar nämligen där, för då kommer rad 11 där. Kommer name och age att få värdena undefined. Så det går jättebra att anropa den sådär. Eller så kan vi välja att skicka med två stycken som jag gör på rad 15, ln och 7. Så det här borde definitivt funka. Ja. Ja, den utskriften längst ner är den som kommer från rader längre ner. Som tittar på vad det finns för några egenskaper som det här objektet har. Och metoder. Så name och age egenskaperna och talk, det är metoden. Så när simple person one anropar talk här, då kommer det ju vara som så att this här refererar till exakt samma objekt som simple person one refererar till, va? När simple person two anropar talk, då kommer this här att referera till exakt samma objekt som simple person two refererar till. Gäller att ha koll på och ha förståelse för vad this är, för då kan vi helt plötsligt skriva rätt så generell kod, va? Eller hur? Sen vet ju jag, om det nu sitter någon här och är på campus eller på distans och lyssnar på det här, så säger man att det här kan man ju lösa utan att fixa och trixa med this. Ja, jag vet att man kan det, men jag tycker det är viktigt att lära sig förstå och hantera this. För det finns så fantastiskt mycket kod där ute som bygger på att man har förståelse för det här. Och det kommer ju framförallt när det kommer till att ska börja använda ramverk sen på olika slag, som typ något litet puttigt ramverk som inte alls populärt som heter React. Men det är läsperiod 4 för er del när det kommer så långt. Eventuellt, det bestämmer ni själva. Men det är en annan historia. Kommer jag inte ihåg vad det är för någon bild som kommer efter den där. Aha, då måste jag bara sälja in det här först då innan vi tar den delen. Okej, två stycken objekt här. En som simple person one refererar till och en som ett helt annat objekt som simple person two refererar till. I det här fallet så har ju varje objekt då två egenskaper och en metod, va? De har egenskaperna name och age samt metoden talk. Två exakt likadana uppsättningar, olika värden dock, på name och age, va? Men talk är exakt densamma för båda objekten. Så fort som vi använder oss av det här designmönstret, precis som egentligen när vi använder oss av factory, så när vi använder oss av constructor, så får vi exakt likadana uppsättningar beträffande egenskaper och metoder. Ja, fan. Vi har ju bara en metod, den innehåller en sats, det blir inte många byte av den. Okej, sen så har vi då kanske ett annan klass, något annat sammanhang där vi har kanske 30-40 metoder som innehåller lite mer kod än bara en sats för varje, utan den kanske är snittar på 20 rader kod i varje metod. Okej, vad sa jag, 40 då? 800 rader kod för varje objekt. Så har vi då 10 000 objekt, så sitter vi där med 800 och så 10 000, vad blir det? 80 miljoner, vad blir det? Jag orkar inte räkna riktigt, det var för många nollor för mig. Nollor som jag är. Men tänk om vi kunde göra som så att istället för att vi har de här miljontals rader koden för våra 10 000 objekt, om vi kunde ha en metod eller 40 metoder en gång för alla som alla objekten delade på. Det vore ju trevligt. För det här käkar ju minne såklart i vår dator. Sen när man skriver kod, då måste man faktiskt börja värdera det man skriver. Jag menar, aha, hur många objekt är det som jag kommer skapa av det här? Ja, 10 stycken. Ja, det gör ju varken från eller till. Det gör ingenting att koden blir flerfaldigad så fort som jag instanserar objekt av den här, med hjälp av den här konstruktorfunktionen. Men är det som så, okej, jag ska skapa, jag håller på med machine learning, jag behöver skapa typ 1 miljon objekt eller någonting sånt där, va? Då, det är inte så bra kanske att vi har liksom 1 miljon uppsättningar av den här metoden då, för varje objekt, eller för de här 40 då metoderna som finns. Nej, det är inget bra, då måste vi ha någonting annat.
Och det är det här någonting annat som vi ska komma till nu. Designmönstret Constructor Prototype. Hur många är det som har läst ordet prototype tidigare då? 1, 2, 3, 4, 5. Ah, fan, är det inte fler som har läst dokumentationen på MDN? För där står det ju array.prototype. Ja, vad det nu står. Length. Array.prototype.pop. Då ska man ju inte missförstå det här ordet prototype i det här fallet och tro att aha, det här är bara en prototyp. Det är någon funktion eller metod som de inte är riktigt färdiga med, utan där får man ju använda på egen risk så att säga. Ja, den är färdig i allra högsta grad, bara att den hänger på prototypen. Jaha, vad är det här för någonting då? Egentligen kom vi lite närmare in på det här när vi ska prata om arv. Lite längre fram här. För man säger att JavaScript har prototypbaserat arv. Men det är väl ingenting som skadar att vi tittar lite närmare på prototype redan nu, innan vi överhuvudtaget pratar om arv. Utan vi kan bara betrakta det här som ett slukt sätt att göra så att flera objekt kan dela på en och samma metod. Samma kodbas. Och det är just det som vi har här. Men då har vi delat upp vår själva tärningsklass, tärningstyp, i två delar här. Den första delen, där har vi vår konstruktorfunktion, vår constructor. Och den andra delen här, där har vi vår prototyp, vår prototype, constructor, prototype. Okej? Okay? I vår konstruktorfunktion, här lägger vi saker och ting som ska vara knutet och skapas för varje objekt som vi instansierar av typen die. Skriver vi då däremot utanför här nu, die.prototype och så någonting efter här. I det här fallet så står det .roll. Så kommer det betyda att till prototypen så knyter vi en metod som heter roll. Och allting som ligger på die.prototype kommer alla die-objekt åt. Men grejen med det här, det är att den här funktionen, oavsett om det är som så att jag skapar en tärning eller om jag ska skapa en miljon tärningar, så kommer det bara finnas den här metoden en enda gång. Och den är kopplad på prototypen som man brukar uttrycka det. Så det spelar ingen roll om jag har en, om jag har 10, om jag har 10 000, om jag har 1 miljon. Använder jag mig av den här designmönstret, constructor prototype, behöver jag aldrig vara orolig för att mina objekt inte... Alltså att de innehåller massa onödig kod, om det nu var som så att objekten skulle kunna dela på den här koden. Och det här fungerar precis som tidigare, trots att det står utanför, nämligen att this kommer alltid att referera till det anropande objektet, som jag lite slarvigt sa att ni skulle kunna tänka er som det var, va? Så när vi då tittar på den här lite längre ner då, så står det const die tillades new die. Okej, okay, vi instansierar ett nytt objekt av typen die. Och sen så ska vi då meddela det här objektet att den ska köra en metod som heter roll. Och då skriver vi die roll och då går den in och så tittar den här. Jaha, finns det någon roll här? Nej, det finns ingen roll här. Då går den in och tittar i prototypen då. Och prototypen, ja men här har vi roll, yes. Det är den här metoden som jag ska ta och köra. Och när den här metoden kör så kommer this att referera till samma objekt som die refererar till. Det vill säga det objektet som vi skapade med new die.
Och nu är vi framme vid den mest avancerade konstruktionen egentligen beträffande de här designmönstren för att skapa så snåla objekt som möjligt. Och med snåla objekt som möjligt, då menar jag alltså att egenskaperna som beskriver hur ett objekt ser ut, de är unika för varje objekt. I det här fallet så är det face value. De metoder som samtliga instanser av typen die ska ha tillgång till, de hänger på prototypen och då finns de bara en enda gång. Så alltså rent principiellt så blir det inte svårare än så här. Om jag ska vara riktigt, riktigt ärlig så blir det lite lättare faktiskt. Men det kommer jag snart till. Så om jag skapar ett gäng tärningar här nu då, igen, så kommer det bli som så att det blir en, två, fem va? Eller ja, fem tärningar där. Så det blir fem tärningar, fem die-objekt med fem separata egenskaper som heter face value va? Det kommer finnas en metod skapad som heter roll. Samtliga fem tärningar delar på en och samma roll-funktion. Och när vi kör den här funktionen roll så innehåller ju den this, och this kommer referera till den tärningen som initierar anropet av roll. Och det här gör jag, det här är lite skarvat då. Det här gör ju att så fort som vi skapar en tärning av typen die så kommer den bara behöva i primärminnet plats för det som vi behöver för att representera face value. Och det är ju ett 64-bitars tal va, så det är 64 bitar i datorn som går åt. Inte riktigt sant, men skitsamma. Jämfört med om vi skulle dessutom ha lagt in roll inuti den här funktionen. Då har det gått åt några fler byte för varje objekt som vi har skapat. Men alla de här referenserna till alla de här liksom die-objekten, new die, de har använt sig av en och samma metod, roll. Jag har några snajsiga bilder på det här, men jag tror inte det är för nästa föreläsning, för ni börjar bli fullsketna nu. Mm. Men nu är vi uppe på backens krön. Ja, det här är ju bara samma sak ju, fast med den här personen istället. Va? Samma problem, samma lösning, annat indata, andra egenskaper. Metoden heter inte roll längre, den heter talk, men annars är det samma grej va? Och ta en titt på det där så kanske ni begriper lite mer på ett annorlunda sätt. Men nu ska vi komma till nyheten här då. 2015 kom väl det här. Eller, jo det var det nog ja. Med det som kallas class, eller ja, class syntax då, om vi pratar amerikanska. Men här... Det här var liksom belackarna, de som tyckte att det här sög. Och det suger fortfarande, det gör ont i själen på gamla traditionalister. Nämligen att vi har någonting som heter class-syntax överhuvudtaget i JavaScript. Det finns de som tycker det här är rena rama katastrofen egentligen. Men för mina riktiga JavaScript-programmerare behöver inte använda sig av class-syntax. Men vad är då class-syntax egentligen? Jo, det är ingenting annat än en constructor prototype design-mönstret. Bara att man kan uttrycka det på lite annorlunda sätt. Ett enklare sätt, tycker de som kommer från andra språk än JavaScript. För det här påminner jättemycket om hur man skriver klasser i C-härledda språk. Med C-härledda språk menar jag C++, Java, C-sharp, och det finns säkert några till där som jag inte känner till eller har glömt bort. Tro det eller ej, det här anses vara lättare att både skriva och läsa. Det finns en hel del ramverk i JavaScript, alltså
paketerad kod, färdig kod som man bara kan använda sig rakt av upp och ner för att skapa sina egna lösningar, ramverk med andra ord, som använder sig av den här syntaxen. Så är man rabiat och inte vill använda den här, då stänger man sig själv utifrån en fantastisk massa ramverk. På samma sätt som att, nej, det här med klassyntax, det är liksom det jag känner mig bekväm med. Jag skiter fullständigt i det här med constructor prototype. Jag orkar inte bry mig om det, jag förstår det inte. Så därför så struntar jag i alla bibliotek, alla ramverk som använder sig av det där. Ja, sorry. Vi måste lära oss båda världarna. Mm. Så ni ska kunna de här. Factory, constructor, constructor prototype och klassyntax. Det är de designmönsterna som ni ska känna er bekväma med i alla fall. Ni ska inte välja bort en lösning. Ni ska inte välja bort ett kodexempel bara för att den innehåller någon av de här olika designmönstren. Okay? Sen kan man ju alltid ha sina personliga favoriter. Men man ska känna till och kunna behärska alla, tycker jag. Och vad är det för någonting här nu då? Jo, vi har en klassdeklaration helt enkelt rakt upp och ner. Ja, någonting sånt där. Nu står det inte function här längre, nu står det class. Och så står det die då, och sen så finns det en metod där som heter constructor. Mm. När körs den då? Jo, när jag skapar en ny tärning med new die, då körs funktionen, eller metoden, förlåt mig, som heter constructor här. Och i den så kan jag då skapa de egenskaperna som jag vill. Och ge dem värden, i det här fallet så är det övertydligt. Med this.faceValue tilldelas då värdet undefined. Och sen så har vi då en metod som heter roll som inte har några parametrar. Och det som den gör helt enkelt är att den tilldelar egenskapen faceValue ett värde mellan 1 och 6. Va? Fortfarande. Och där har vi det hela. Och när den här koden ska bli JavaScript som man kan exekvera då, då översätts det här, mer eller mindre i alla fall, till constructor prototype. Det är därför man säger att det här är syntaktiskt socker. Det här liksom, det är inga nya saker som har tillförts JavaScript på liksom själva grundläggande nivån. Utan det här är bara en grej som ska förenkla för oss människor att skriva JavaScript-kod helt enkelt. Och organisera koden i form av klasser. Och det här tilltalar många som har suttit och kodat i starkt typade språk som C++, Java, C#, ja, vad det nu är för någonstans där man kan skriva klasser och göra ungefär på det här viset. Det här är ju ingenting som man har hittat på för att tilltala hela communityt, JavaScript-communityt som har kodat med det här sedan 1995. Utan det är för oss som har hållit på med det här sedan 2015, typ. Ja. Men alltså, det är ju inga konstigheter med det här. Fortfarande har vi skapat objekt som vi gör här på rad 13, så är det new die som gäller. Constructor-funktionen går. Vi får tillbaka en referens till ett objekt. Det här objektet kan vi skicka ett meddelande med hjälp av till att den ska exekvera metoden som heter roll, som vi gör där på rad 14. Ett slumptal skapas, stoppas in i egenskapen för det här objektet som die refererar till. Ja, och det är ju samma objekt som this refererar till inuti metoden roll, va? Och då skapar vi väl ett värde då, antingen 1, 2, 3, 4, 5 eller 6 som face value tilldelas. Okej, okay, fine, bra. 4 var det tydligen här när man körde det här. När jag körde det här på rad 16 så skriver vi ut den här egenskapens värde. 4 blev det uppenbarligen vid det tillfället. Och börjar vi titta lite närmare då på hur det här objektet ser ut egentligen. Type of, ja, det är fortfarande objekt. Det finns ju 7 stycken grundtyper som vi har att leka med. Objekt är en av dem. Sen har vi null och undefined, vi har number, vi har string, vi har symbol och boolean. Va? Ja. Det är väl de.
objekt kommer ut där på rad 18 i alla fall. Och tittar vi på constructor här så ser vi då att function die. Aha, det ser ut precis som det gjorde faktiskt när man tog och gjorde exakt samma sak på att vi hade constructor prototype. Mm. Det är inga nytt som tillkommer med class egentligen, utan under huven fungerar allting som vanligt. Och tittar vi på get own property names på die så kommer det ut, vad då? Jo, face value, för det är bara face value som vi definierar här i vår konstruktorfunktion egentligen, va? Och sen så tittar vi på prototype så ser vi här minsann att constructor och roll ligger på prototypen. Aha, jag behöver inte skriva någonting speciellt här alltså för att det ska hamna på prototypen. Utan så fort som jag skapar en egenskap så hamnar det på die-objektet. Allting annat med roll och constructor här, det läggs på automatik på prototypen. Så jag behöver inte ens veta om att det fungerar på det viset. Men det vet ni ju i min åsikt i det här laget runt omkring det där. Det är bra att känna till det där. Vad är det för någonting som händer under huven egentligen? Sen det här som följer här, det är väl bara återigen det här med den här personen som jag har ett alternativt exempel. Det kan ni ta och kika på egen hand, va? Fortfarande är det ju klassyntaxen som används. Och sen ett par bilder som jag borde ha tagit bort. Men det här är för att tillfredsställa de här människorna som tycker att det här med constructor prototype, det är inget vidare bra. Det här med class syntax, det är om möjligt ännu värre. Självklart så vill jag skapa nya objekt med object.create istället. Ja, man kan göra det här på många olika sätt. Varför sa jag att den här bilden borde jag ha tagit bort? Jo, jag har tagit bort den här, eller borde ha tagit bort det här OLOO från övningsuppgifter. Det är borttaget från examinationsuppgiften. Men nu har ni i alla fall fått se att, vi hade ett antal olika sätt att skapa objekt på, och det finns tydligen fler. Ja, här har vi ytterligare ett sätt att göra det på, va? Och det beror på lite vilken sida man vaknar på, vilken skola, rabiat skola man tillhör, vilket av de här man tycker är bäst, va? Men ja, jag ska inte gå in på att förklara den här koden, utan vi bara nöjer oss med att det finns fler sätt än de som jag har presenterat. Och i examinationsuppgiften här och i övningsuppgifterna så framgår det förhoppningsvis då klart och tydligt om vilket sätt det är tänkt att ni ska lösa respektive uppgift med. Så att ni kommer i kontakt och får använda de här olika sätten förutom kanske den här sista som vi har fram en bild på nu. Varför har jag då valt att göra på det här viset? Jo, det var en gång för några år sedan när jag inte hade utformat den här sista examinationsuppgiften på det viset som jag gjort, då fick vi in lösningar som det bara innehöll class syntax. Andra lösningar innehöll bara constructor prototype. Och andra lösningar innehöll kanske bara factory design mönstret. Man hade plockat ut ett sätt att lösa det här på och vant sig vid det där. Och körde det genom hela uppgiften. Ajabaja, det där var inte bra tyckte jag. Utan då tvingade jag att ni ska skapa de här olika objekten som ni behöver er av de olika övningsuppgifterna och examinationsuppgiften den andra. Så att ni tvingas använda er av de olika typerna. Så det är bara att börja kriga på med övningsuppgifter. Så kommer ni i kontakt med de här grejerna. Sen är det väl alternativt här med den där personen där. Och sen så är det väl slutbilden. 5 över. Hög tid att sluta. Tack för idag.